suit up. Ugh. April Fool's fun. April Fool's fun. You stupid. Got stupid. Got stupid. Got crazy. Got stupid. Oh, fucking crazy. My little boy. Hi. Hi. Stupid. Go stupid. No. Why, dear? Yeah? Loving you is it. I have cookies. Yeah.
got mad. Jag kommer inte gå bra. Men tyst! Är du fucking dum i huvudet eller fucking jävla... Oh fuck. Var ner och var tyst. Oh, shit.
Oh, I'm a muffin. Please, I wanna die. No, no. No. For that. Nej, nej, så tack. Nej, nej, nej. Bara en själv. Åh nej. Jag tar den ändå. Ska man ta den där eller vad fan? Yeah. Ska man ta den där? Ja, den där. Nej, jag tar den. Beep you. What the fuck are you talking about? I Yeah, just there. Yeah. It's fun in the stream, it's under. Whatever it
Mate, I'm not in, man. Fucking wait, does yeah. Ooh, don't die over there, Oh, yeah, ah, detta är inte bra, jag springer från dem. In då. Gisen! Jag sitter här och spelar hela dagarna. Hur var det där i Stockholm? Det var bra. Du vet, så sprayar man pepparspray bra. Ja, fy fan. Det gick fram till en sen. Så är du nöjd nu eller? Tyckte du det var bra gjort? Svara inte ens mig. Nej, man är inte så nöjd. Ja, jag ska bara köra färdigt den rundan. Det går rätt så snabbt för jag är inte så bra på det här. Call of Duty. Call of Duty! Vi har en punkt! Ja. Cash money. Money, money. Yep. Stäng av den. Varför? Det kan brinna. Stäng av den.
Nej! Stäng av! Vadå stäng av? Jag satt ju precis, nästan precis igång den. Den Playstation låter så, jag vet inte varför. Så ska det inte låta. Nej!